Varför är internet viktigt i skolan? Ja, internet är viktigt för att det ger oss adgang till information. Det ger oss möjlighet för att kommunicera och möjlighet för att lära barnen att bli klokare och samarbeta. Hur kan man jobba med internet i skolan, tycker du? Ja, man kan jobba på många olika måter. Man kan både arbeta skriftligt, man kan arbeta med alla medier och man kan blanda det samman på helt nya måder som vi måske slet inte har sett för. Och det är ju både internetet och computern där öppnar de möjligheter. Om man tar en sån sak som webbstjärnan, tycker du att det är ett bra initiativ och varför? Ja, jag syns att de ska vara glada för att de har det initiativ i Sverige som heter webbstjärnan. Det är jag säker på att det vill vara många danska skolor också som vill sätta pris på. Det är en god måde att man också kan få lavet ett projekt där många de kan se vad är det de laver på naboskolan. Fordi at det ikke bare en skole, der gør det samme, men webstjernen sætter i gang så mange projekter på forskellige skoler. Det giver en god mulighed for, at I kan lære af hinanden. Jättebra. Och så sista frågan då. Vi pratar väldigt mycket om innovation i lärande och entreprenöriellt lärande här idag. Hur tycker du att skolan kan arbeta med det? Jamen, jag syns det är riktigt nemt att arbeta med de två ting, hvis man öppnar upp för att rammerna är till stede. Och en av de rammer som kan öppna för att vara innovativ och entreprenöriell, det är att vi arbetar med computern och att vi brukar internetet. Och att vi på den måde får brutt schemaer och fysiska rammer ned. Det ger helt nya möjligheter, och det är jag mycket glad för. Tack så jättemycket! Ja, selv tack.